Mopsar, engelska och franska bulldoggar har en sak gemensamt. De har jättesvårt att andas. Inte alla, men alldeles för många. Det beror på att vi, människan, verkar tycka att ju trubbigare nos, desto gulligare. På grund av dessa skeva skönhetsideal har vi skapat kronisk andnöd hos dessa underbara hundar, helt i onödan. 1800-talets mopsnos såg ut så här. Och idag ser den ut så här. När du ser en trubbnosig hund som ler så är det inte för att den är glad. Den har andnöd och försöker få mer syre. Att flämta, snarka eller att plötsligt lägga sig ner på trottoaren är inte naturligt. Det är saker som bör undersökas av en veterinär. Om du som ser denna film äger en trubbnosig hund så vill vi poängtera att du inte har gjort något fel. Vi vet att du älskar din hund och vill dess bästa. Detta är medfödda fel som man kan åtgärda. Det bästa vore såklart om vi slapp åtgärda och istället föder upp och väljer sunda valpar. Funderar du på att skaffa en mops, engelsk eller fransk bulldog, pekinges, bostonterrier, boxer eller annan trubbnos? Följ denna lathund och gör ett sunt val för en sund hund. 1. Prata med en veterinär och be om råd före valpköpet. 2. Be uppfödaren om att få träffa valpens närmaste släktingar. 3. Lyssna på andningen. Det ska inte låta tungt. Knappt något alls faktiskt. 4. Titta på näsborrarna. Är de smala som streck är de för små och valpen kommer sannolikt få andningsproblem. Följer du den här lilla checklistan så kan du känna dig tryggare i att du får en sund hund. Trubbnosar är underbara, men det är inte gulligt med andnöd. Det är faktiskt rent ogulligt.